react to Marcus legs. Nej. Jag får bilden för det just nu. Nej, men now we react from the artist Suburban with the song Candyman. Ja. Gillar du godismannen? Nej. Ja, är du säker? Vi kollar på mässningen som heter godismannen också. Godisautomaten. Ja, fan, inte godismannen. Jo, godismannen. Det är det samma sak. Så att det är en man i en godis. Så är vi som 1, 2, 3. Det verkar kalla för riktigt rörande Marcus. Vad hittar det? Ja, det måste avsluta på något roligt sätt, säger vi. Ja, jag är där nere och håller på med skorna och du är där som bara... Med blöjor! Ja! Vadå, jag har inte den magen. Men tyst! Fan, fan! Ja, hur många ska visa? Jag vet inte! Vad oh. Det här som vaxen, jag vet inte vilket godis vet. Det här är vad som händer. Till slut måste du blöja på dig. Vi är faktiskt vuxen blöja, så att... Mm. Så att, det kan du skaffa. Nej. Ja. Vad gör du om den brun? Det är fin hej, det blir lite fin så hej, klack, högklack. Den här tvungen jag bara hålla på. Asså, vad fan! Så jag har nog skillnad, och han äter mer godis. Det är skillnad, Marcus. Mer godis på gräset där. More candy. Ja, det är mer matta än gräs. Ja, jo, men här äter mer godis. Mm. Och här fortsätter de massera den där lilla högklacken. Ja, jag vet. Och han har också speciella skor, det ser som bajskrutsskor. Ah! Det ser ut som det är formen så här. I det formen så att... Men det är han i blått? Ja. Det blir toffel. Ja, men i form på det där knyteskor så att... Så att, ja, dags att gå upp igen. Affas! Är det en emot mitt? Affas! Kan du fortsätta så här? Jag vet inte om du ska så här. Det här måste vi ju... Nej. Du står där bara... Och så du dricker min mjölk bara... Det är tre mjölk Arlas paket på sånt. Och så här som händer när man dricker mycket Arla mjölk. Ja, fy fan, jag kunde skratta, tack. Very interesting, very funny in a way, music video. And I was really a bit surprised from this. I don't get the concept of it, but at least we laughed. Så att, ja, my thoughts about, first impression. Vad tycker du, Marcus? Vad tycker du? Det är första intryck. Jag förstår. Om jag bara hör låten så är den riktigt bra. Men när jag ser musikvideon, va, det första gången, jag trodde det skulle något mer hända. Men inte bara typ upp och ner. Nej, det blev för mycket och det var ingen musikvideo. För mig, jag tänker. Jo, så tar jag det för mig. Nej, om jag bara hörde låten skulle vara bra, men det men här då, nej, inte i min smak. Eller? Vi kan testa det, Marcus. Som det är din smak. Ta på dig blöjor, så står jag där med din klackemassa. Nej, du! Det roligaste är att i deras kroppsform skulle nästan vara du gör det i ansiktet. Tyst nu! Snälla du! Så ja. Jag hoppas ni tycker om våra regeringsvideos. Ja, i alla fall den här är regeringssupermarkt.
Det var våra egna videor som rätt. Nej. Det var Marcus som skrev om den här musiken. Nej, typ. Jo, så att, ja. Mm.